1374 då Under 1990 så det här talet, förändrades folkmängden i en stad i Norrland linjärt enligt funktionen y är lika med 24 500 minus 200 x. Där y är folkmängden x år efter 1990. Förklara vad det betyder att denna modell för folkmängden har ett negativt värde på k. Hoppas att den här modellen är det gäller inte längre därför att jag äh, stackars dem. Vad den här betyder, jag kommer inte att skriva, men den är negativ K-värde, alltså negativ 200. Det betyder att den minskar äh, 200 stycken personer varje år där efter 1990. Hoppas att den har minskat, inte 200 mer, eller hoppas att den börjar öka också annars det, den staden dör snart. Det kan man inte leva där om man eh, inte så många tänkt på infrastrukturen och sådana. Så verkligheten säger att det är inte så bra när det är för lite folk i ett, en stad. Det, det är inte så bra. Så hoppas jag att den börjar gå upp istället. Men den här eh, 1374 handlar om att det minskar 200 stycken människor i den staden från 24 500 varje år alltså. Det är många.